Det är bra att kunna jobba på distans, men ibland behöver vi spela in saker tillsammans. Och räddningen för mig, det har väldigt länge varit Zoom. Men vi ser det lite tråkigt ut att vi sitter i varsin ruta. Alltså jag önskar att jag bara kunde ta honom och dra in honom i min ruta. Men det är ju jättesvårt att få grepp där. Men det finns ett sätt att göra det på. Jag går upp till mina visningsinställningar och så väljer jag uppslukande vy. Det är bara jag som är värd i mötet som har den här inställningen. Och här finns en hel rad färdiga mallar. Det finns mallar för många människor. Och det finns mallar för några få människor. Och här finns faktiskt exakt det som jag önskade. Nämligen möjligheten att hämta in någon i min videobild. Men jag kommer att välja att ladda upp en anpassad bakgrund. För då tycker jag att jag får allra mest möjligheter. Jag tar en fluffig sommarregn. Och nu är det enkelt. Eftersom att vi bara är två personer i mötet så kan jag köra automatisk. Om vi hade varit en hel grupp så hade jag behövt välja att jag skulle ställa in manuellt vilka som skulle synas i videobilden. Men nu när jag ser att jag har rätt namn som visas här så kan jag helt enkelt bara klicka på starta. Och så behöver jag justera oss så att vi blir lagom stora i bild. Känner du dig bekväm där då? Ja. Då ska vi se om jag kan få till mig också. Nej, så stor ska jag inte vara. Där någonstans vill jag vara. Och när vi nu är i det här läget så funkar det alldeles utmärkt att göra en helt vanlig inspelning med inspelningsfunktionen i Zoom. Det funkar också bra att göra en helt vanlig presentation i det här läget. Och då kommer det att bli så att vi som är i den uppslukande vyn, vi blir så att säga fokuspunkt för alla andra i mötet. Det kan vara bra att veta att om vi startar skärmdelning i det här läget så kommer våra videobilder att separeras. Men så fort vi avslutar skärmdelningen så är vi tillbaka i den uppslukande vyn. Det finns faktiskt några av de där mallarna där det finns en skärm eller en tv eller en tavla. Där det blir så att skärmdelningen visas i den ramen. Testa gärna det för det är jättekul. Och sen slutligen ett tips. För att det här ska bli bra och se så naturligt ut som möjligt så är det ju viktigt att vi ser till att vi har våra kameror så likvärdigt inställda som möjligt. Så att det går att få oss att se ut som någorlunda realistiska. Och det är också bra att träna lite grann så att vi vet var vi har varandra. Så att man vet, så ska jag titta på om jag ska titta på dig. Så att vi vet hur vi ska göra för att titta på varandra. Och testa lite var gränserna för kroppen går. Där blir jag av med en hand så att jag ska inte vifta för mycket. Och när jag vill gå ur den uppslukande vyn så kan jag helt enkelt gå upp och visa igen. Och välja att jag vill lämna uppslukande vy. Eller bara välja att jag vill gå tillbaka till ett vanligt visningsläge. Men innan jag gör det så kanske vi ska säga glad sommar. Glad sommar.